God morgon, nyuppstigen. Alltså verkligen nu nyuppstigen. Herregud, jag har mitt vatten. Jag ska visa naglarna sen. Jag ska faktiskt, jag är jättenöjd. Så jag har inte tagit mig en dusch nu för klockan är 9:20. Jag ska sortera tvätten. Jag ska kolla om jag har lärt någonting. Men jag vet inte om det var... Nej, jag var inte härifrån heller. Nej. Nej. Ja. Jag hade väl någonting. Från sängen då. Usch. Ja, det var inte så jättefart egentligen. Jag som skulle stå och diska och... Fixa mycket här nu förmiddagen. Jag ska faktiskt ta tvätten. Jag ska sortera tvätten. Jag ska tvätta imorgon. Så tänkte jag göra det nu på morgonen. Efter jag har ätit. Det är så kallt kaffe. Men jag väntar. På grund av att jag inte har så mycket mjölk. Men jag har bara en liten mjölk kvar. Jag behöver nu koffeinet idag. Okej, jag tänker mig. Alltså, jag är så mör i huvudet. Jag skulle kunna sova till ner. Jag hade kunnat gjort det utanför dagen. Så. Och mina, alltså, jag har mina ringar där. Alltså mitt halsband. Det hade gjort sig en konstig knut. Så jag kände liksom bara. Nu måste jag snart köpa mig en sån. Hållare till halsband och en ringar. Och då kommer jag ju på att det finns på second hand ibland. Jag behöver inte köpa mig en ny på Dollars då. Jag vill köpa en sån lite äldre. Kanske ut som ett träd eller någonting. Eller något sånt. Alltså. Nu ska vi se här. Ost, smör, marmelad. Ja, yeah. Nej, det var kaffe som ska köras igång. Perfekt. Vi ses under dagen. Hej igen. Jag kan ta det där. Jag glömmer alltid bort mikrovågsugnen. Tiden är där. Klockan är 9:34. Jag är fortfarande väldigt mörg i huvudet. Jag har inte tagit av min fläta från i morse. Men jag var uppe om toaletten väldigt tidigt. Och behövde göra lite behov. Jag fick ont i magen innan. Nej, ska jag fanta mig nysa nu också? Den ska jag tvätta nu. Den är så vidrig. Vi har faktiskt en till här. Det kildrar fortfarande i den näsborren där. Och jag tog av mig glasögonen för att så här. Och jag får faktiskt fläckar av det som kommer ut på mina glasögon. Och det är inte bara på dessa. Det är överlag. Och jag tycker det är så äckligt. Jag tycker faktiskt det. Och sen blir det liksom. Jag märker inte det med detsamma heller. Det är lite så. Sen blir det liksom. Vad fan är det för fläck? Just det, jag är ju nyst. Åh, tjusen är sen. Nej, jag har inte tagit av min fläta från nu i morse. Och alltså, shit. Jag är så trött. Och jag ska på möte 13:30. Jag hoppas jag pignar till när jag kommer ut. Så jag inte liksom... När jag har gått i Arlöv. Jämte till när jag varit så här lite övertrött. Då det känns som att jag går och jag går. Jag kommer inte fram. Och helt plötsligt bara framme. Alltså, det är så läskigt. Det måste vara björken som möller på nu. Eller gräspollen eller någonting. Någon typ av pollen, sägas. Men då tar jag pollentabletter. Tjusen är det sen. Yes, yes. Nej, men ja, mina naglar såg så här. Lite guldiga. Jag tog det nagellacket och jag frågar mig inte var detta kommer ifrån. Jag tror att det är sån 10 kronors nagellack som låg i en sån jättestor sak.
papplåda. Såg det ut som faktiskt en jättedjup. Det kostade alla 10 kronor styck. Och sen när det började liksom rensas ut och började ta slut och så här, så blev det 5 kronor. Så jag hade kunde välja mellan den färgen. Den glittriga. Denna, min älsklingsfärg lila. Jag tror att den blir den sen. På dessa naglarna faktiskt. Och sen denna här. Jag tror att det kan bli helnaglar med den här sen. Jag ska gå över till tippar. Jag ska faktiskt göra det. Det enda att jag ska tänka på att jag ska försöka fylla ner den här kanten lite. Precis bara innan jag målar dem. Det är ingenting som syns så. Man ser ju kanten. Alltså. Det är ju en tipp jag har gjort. Men om jag då har gjort helnaglar med nagellack så har man nog sett den skarven ännu mer. Så det var nog tur i otur. Jag bara gjorde tippar helt enkelt. Och jag tänkte att jag skulle ta någon av de här och göra helnagel på. Lite så random stuff. Men det blev aldrig. Jag bara köttade på med den. Som jag har. Och de har hållit. Alltså de har hållit sen igår. Ingen har åkt av. Alltså jag är helt jätteförvånad. Jag kan inte byta film. För jag har ju haft. Ville börja på lite maraton. Med mina filmer ju. För jag har inte så många kanaler på tv som sagt. Och. Men jag har. Jag har inte orkat. Jag har faktiskt inte orkat. Byta film helt enkelt. Så jag bara körde igång och så. Ja, whatever stuff. Men jag diskade igår. Det måste jag försöka göra idag. Oavsett om jag gör det när jag kommer hem. Eller så kanske jag bara gör det imorgon. Alltså imorgon ska jag upp och tvätta. Jag ska tvätta 7. Jag kommer vara astrött. Jag kommer må illa imorgon. Över att jag är så trött. Jag kom i säng 10:30. Och det var tidigt för att vara jag. Jag har varit uppe ganska länge de senaste dagarna. Men sen tog jag min telefon. Gjorde ju det. Och sen höll jag på med den i en halvtimme säkerligen med YouTube. Tittade där inne. Och sen la jag mig ifrån den. Kolla, jag behövde gå på toa där ja. När jag. För jag var ju vaken. Liksom kände mig liksom nördig. Och då ser jag på mobilen att den är 100% perfekt. Och tog jag så att jag laddade powerbanken istället under natten. Den är inte riktigt klar ännu. Den är lite kvar. Men det hinner nog att bli uppladdat när jag startar strömmen igen. Nu ikväll. Fram tills jag ska gå och lägga mig. Jag måste gå och lägga. Jag måste nästan göra mig i ordning 10 idag. För att komma upp 7 imorgon. Eller nej, jag ska inte upp 7. Varför säger jag 7 hela tiden? Jag ska tvätta 7. Jag måste upp 6:30. För jag måste fixa lite med frukosten. Jag måste klä mig. Och sen ska jag vänta in tiden. Till 5. Inte 5:00. 7:00. 3 minuter i någonting. För det tar just en bussar. Med bussen. Med hissen. Så liksom. Men i alla fall. Jag ska sortera tvätten nu. Ni har sett mina naglar. Ja. Så. Fokusen är insatt. Jag ska ta mig en. För med mig. Och jag har inte duschat nu heller. Nu ska vi se här. Nej, kan vi inte tända där? Jag har ingen lampa i taket. Tänkte tända. Nu ska vi se. Vi öppnar upp så blir det ljus i hallen. Yay! Så, ska vi. Denna kör jag på 30 fast jag kan ta den på 40. Så vi lägger 30 grader. Så där. Så, nu har jag sorterat tvätten. Här är min tvätthög. Börjar med strumpor. Där är rejält strumpor med den. Jag väntar alltid in i det sista. Så den är nästan halva den påsen.
ungefär. Bara 40. Den behan ska inte tvättas där. Den ska tvättas där. För den ska inte ha sköljmedel på sig. Och det ska inte de heller. Så det är också 1,40. Så jag har 1, 2, 3, 4 maskiner tvättade. Mina boxershorts. Och de ska heller inte ha sköljmedel. Så de två ska köras i samma omgång. Och detta ska köra i samma omgång. För där är sköljmedel. Och i och med att strumporna går på 40 och den stora högen går också på 40, så kan jag ta lite kläder och lägga bland strumporna. Så det är ju inga problem. Jag har en tjock tröja här som jag har gått med ute med. Jag ska ha den idag också. Sen tänkte jag lägga den i tvätten och tvätta upp den, för den är jävlans bra. Där är den. Amen. Jag vill bara veta vad jag ska tvätta den i. Och det är väl jättebra för det. Åh, jag ser inte. Så, nej, den ska du faktiskt ta i 40. Så jag hade tur där. För jag har ingen 30-maskin heller. För det var alldeles för lite. Boxershortsen är också för lite. Men det kommer ett par till. Idag. Jämte till idag. Jag måste ha boxershorts idag. För jag har slut på trosor. Och här är mysbyxor till denna veckan som kommer nu. Efter jag har tvättat som imorgon. Och jag är ansträngd. Vad skulle jag? Jag skulle ha dem. Här är de. De har jag min tvätt i. Tycker de är superbra. Ska vi se här. Jag behöver inte. Jag kan ta. Nu måste jag pussla lite här. Så. Då har jag satt klockan. På 10 minuter. Och det gjorde jag för en stund sedan. Så det har ju gått några minuter nu. Så jag ska sätta mig i stora rummet. Svettas av fram tills klockan ringer. Jag kan ju inte göra två saker samtidigt. Jag var så tvungen att skruva på locket. Den är avstängd. Perfekt. Sen ska jag upp in i duschen. För första gången idag. Jag känner mig så äcklig. Men det var ändå rätt bra att jag väntade in duschen. För att annars hade jag fått duscha igen. Och då hade jag kanske inte blivit färdig nu. By the way. Så jag ska bara sitta här och bara chilla helt enkelt. Tjenixen! Ska vi se här. Så, ramlar nu inte ner. Sålt 5:05. Jag ska göra mig jarning. Jag ska vara på vuxen halv två. Jag, alltså seriöst, har jag tänkt fel? Nej, jag har tänkt gett 13:30. Så jag ska gå om en timme. Jag tänkte gå ett. Jag har gjort mig en snedlugg. Jag kände lite för det när jag tog min nap. Det var inte den bästa. Jag har nu varit väldigt stressad. Inte för att på grund av tid. Det har med det att göra. Det har med att göra med att jag vet inte vad det är för möte. Utav att det är inom LSS. Jag har inte kunnat äta ordentligt. Jag skulle egentligen ha kokat gröt på plattan och ätit det nu. Vid 12. Men jag var så sugen på knäckebröd och banan. Men jag är så övertrött. Så jag har haft väldigt svårt för att äta. Jag är nu väldigt svullen idag också. Och det är ju för att jag var ute igår. Det är som att jag har festat. Jag var ute igår. Nej, men alltså jag blir lite så. Jag kan inte säga att jag blir bakfull. Men jag blir så fruktansvärt övertrött. Hej. Jag vill bara. Jag har så ont i mina ögon. Ni förstår inte detta. Jag vill bara lägga mig ner och bara vila. Om det är som jag somnar så somnar jag.
och har inte tid till detta. Seriöst, det, alltså nej. Men det händer inte jätteofta att det blir så här. Och jag får gå och lägga mig och göra mig i ordning 9 idag istället för att komma upp till 6:30. Jag tänkte så här att jag, eller 6:15. Ja, 6:15. Jag tänkte så att jag skulle nog vilja prova en sak. Jag kan sätta klockan på, ska jag sätta den på 3 omgångar. 6:15 och 6:30. Senast 6:30 måste jag upp. För tvätten är ju som sagt klar. Då är det bara att fixa med kaffe. Och så, men om jag efter 10 får jag inte tag på min tvätt. Så är det därför jag vill hämta den 9:45. För nästa pass är 10. Så blir det lite sådär. Men då hänger det kvar under tiden jag går min promenad. Och det är nog... Jag ska göra mig i ordning lite smått. Och försöka ta mig en liten mininapp igen i fåtöljen innan jag ska gå. För jag ska fixa lite med min ryggsäck. Ska ha den med mig för jag vill ha vatten med mig. Jag vill ha lite grejerna med. Jag måste ha ombyte med. Mitt huvud är inte med mig. Så jag är väldigt irriterad. Jag måste ta mig en liten napp till. Tjenixen! Klockan är 2:58. Jag var hemma 10:15. Vatten är så törstig. Jag drack ingenting när jag kom fram. Jag hade denna med mig. Och sen... Ja. Mötet, jag tror att det gick bra. Nu ska jag bara vänta på domen på att se om jag får LSS:en här eller inte. Så den är imorgon på utredning på ett eller annat sätt. Hon skulle gå igenom det hon hade skrivit där jämte till mötet och lite så. Jag... vill ju vara på 2 verksamheter här ju. För att man kan det. Kan utnyttja det på ett bra sätt. Men nu i början så... är man bara på en och samma. Men jag får ta det. Ta vad det är liksom. Just nu i början. Faktiskt göra det. Jag har ju kastat mig ut för ett stup. Jämt till den här flytten. Nu är jag bara köta på. Alltså seriöst. Jag vill ju börja jobba snart också. Så, men ja, jag vet inte. Jag hoppas inte jag får någonting på lådan jämt till att när jag inte är här och ska ha något möte som jag missar på grund av att jag föll på lådan. Alltså liksom. Ja. Veckorna snurrar i alla fall. Herregud, det är en tisdag idag. Jag avskyr det här lilla krullet här uppe. Jag måste börja använda sån grej igen faktiskt. Jag måste verkligen göra det. Gelé av något slag. Nej men veckorna fasiken vad de rullar på här. Nu är april över. Alltså liksom, vad hände? Alltså, shit på fritt, jag fyller av bara om några dagar. Jag ska vara hemma den här helgen. Och sen ska jag fixa, sen från och med måndag måste jag börja fixa i alla fall. Kanske redan, alltså jag vill iväg på lördagen när jag känner att jag klarar av det psykiskt och fysiskt. Alltså det här. Åh, vad det stör mig. Nu ska vi se här. Psykiskt och fysiskt. Så liksom... Jag blev lite taggad nu på det här centret. Ja, men nej, lägg av. Då får det läggas där. Jag kan inte.
Ja, det är så stöd. C4. Det har sänt åt C4. Jag är... Alltså, detta känns som byggda naglar. Det känns som byggda naglar. Så jag, nej. Jag tror att jag är låst. De har hållit jättelänge. Jag har varit på toaletten med dem. Jag har sorterat tvätten med dem. Jag har dock inte diskat. Än. Jag ska hoppa in i duschen. Jag har haft dem på när jag duschat. Alltså liksom... Yes. Jag höll på med min... Aj, lugg. Aj. Så, nej. Usch, för jag blir... Jag älskar mina ringar. Alltså seriöst. Jag vet inte vad som händer nu. Jag vet inte när jag får, om jag får LSSN eller inte. Alltså liksom. Oh my god. Alltså den här väntan kan göra en knäpp. Och hon visste inte riktigt hur lång tid det skulle ta. Jag tror det var redan rullning faktiskt. Men detta är lite mitt fel också, att jag har dragit ut på tiden på det. För jag ville verkligen ha hela april för mig själv. Och landa lite i det. Och jag känner verkligen nu att nu börjar det bli tråkigt att gå hemma. Jag kan inte åka ner till stan varenda dag heller. För jag hade inte åkat med det psykiskt. Jag tvättar ju ungefär en gång i veckan. Jag gör ju det. Och sen... Jag ska ringa och prata med mamma. Jag måste ringa och fråga mamma hur det gick med besiktningen jämt till hennes. De skulle besiktiga det de höll på med i mammas lägenhet. Men de var inte klara. Så det ska bli intressant att se. Höra. Som jag orkar ringa henne ikväll, annars får jag ta det imorgon. Risken är att jag är helt död imorgon. Ja, vi får se. Det är så skönt att liksom bo här nu också. För liksom lämna allting bakom sig helt enkelt. Jag behöver gå ut om balkongen. Ja, jag kan ta med er istället för att bara sitta och prata här. Jag börjar svettas när jag kom hem. Hej, som vanligt. Hänger vi den här bakom dörren så blir det jättebra. Så stänger vi till lite lätt där. Oj, riktigt. Närbild. Jag behöver sopsortering. Jag har fått såna sopsorteringshinkar. Vad ljust. Och jag känner mig som en vampyr. Nu ska vi se här. Båda två är där i. Lisbeth Salander. Flickan som läkte med elden. Var mindre pocket. Jag kände det på mig att jag hade. Vad gör det? Alltså här är så mycket. I... Jag kan vända kameran. Det är detta här jag tömmer ut. Harry Potter i skivor. Ljudbok. Alice Underlandet i tecknad version. Parents and the Caribbean. Alltså, det går ingen bra för Johnny Depp med den här... Där är Harry Potter. Här är jag har... Oh, shit, ni ska ju ut därifrån. Den behöver jag inte filma kanske. Så. Vad är det för botten? Så de två ska in. Detta ska lämnas kvar. Hittade för träningsbyxor i storlek L. Jag har nu varit lite... Jag gick faktiskt ner. Jag går ju ner i vissa perioder ju. Det är så fram och tillbaka. Ska vi se här. Här är mina förläggningsgrejer ju.
Ja, det ska vi se här. Det finns där i den. Oj, vad en film som var i söndag. Eller fördrag. Varför säger man film när det är fördrag då? Nej, fel val. Pussel. Nej, då ligger... Alltså, här är... De kartongerna där bak. De är öppna. Till slut blir jag liksom... Jag orkar inte... Smacka ihop dem. Nej, usch. Här är mycket pussel i den i alla fall. I den kartongen där. Och filmer. Jag ska ta in mina träningsbyxor. Check. Och så ska jag ta in de här. De. Ja, oj, tände jag. Nej, jag gör inte. Det kan vara tänt. Det kan vara öppet. Oh my god. Så, se upp sortering. Se upp. Alltså, jag tycker faktiskt att det är kul, men det är ändå rätt skönt att få det sorterat. Jag var nere i se upp sorteringen på grund av att jag behövde det. Och då tänkte jag, jag måste kolla där som med mjölkförpackningar och sånt. Det är väldigt konstigt här. Ska vi se? Nej. Så. Där står den till matavfall. Men jag sparade dig. Så den och den ska vara kvar. Men så vill jag bara ha mjölk. Och såna i en. Och sen papper och sånt i en. Jag vet inte varför jag delar upp det egentligen. Men det känns bara bra. Det kändes bara så att jag behövde göra det. Men mina är bredare. Jämte till vad jag fick jämte till huset. Lägenheten. Så yes, yes, yes. Men i alla fall jag ska fixa med detta nu. Se om det går. Så jag avslutar faktiskt nu så vi ses imorgon igen med en ny uppdatering så får ni ha en bra eftermiddag kväll. Och nu är klockan 20:03.